God morgon och välkommen tillbaka till Naturliv. Idag ska jag och Danne åka iväg. Vi ska fara och fiska och tälta, är det tänkt. Så vill ni se mer, då får ni se hela filmen. Tjing! Vi har varit ut och tittat vid ett naturreservat och vi ska åka vidare, åka upp efter en bäck ska vi göra, och så sen ska vi försöka göra oss någon lunch eller någonting, för klockan är redan 3, 3:15 till och med. Jag har en annan dörr öppen, förra dörren. Så man börjar känna sig lite hungrig. Det enda jag äter idag är en yoghurt på morgonen. Så. Och det var vatten först? Ja, det spelar bort. Här blandar sig i skrin. Så. Tack. Varsågod. Hade du tagit pulver? Jajamän, jag har pulver. Kom ner här. Lite dålig terräng. Här ser det fint ut. Här kan det finnas någon öring. Man får smyga på här. Här kan vi stå. Jag fick inte upp den där öringen som jag hade napp på. Och ingen annan heller. Nu hör jag varför kanske. Det går Oscar. Och fiskarna tycker inte om Oscar. Men jag fick syn på något jättefint här borta. Så vi ska gå och titta. Ett litet vattenfall. Ska jag se om jag kan gå på andra stenen utan att ramla. Nu har vi tagit oss till ett annat ställe, så vi ska gå ner och pröva fiska. Om vi tar oss ner, vill säga. Oscar mullrar ganska bra på håll här och kommer nog över oss. Så vi får se om vi klarar oss från den. Om jag har tur så. Nu har Oscar ovanför oss. Lite tog avligt faktiskt. Vi ska ta och gå upp, för nu är Oscar över oss. Måste bara försöka hitta tillbaka. Om jag kan. Som ni ser så är den ovanför oss. Bara se om jag kommer tillbaka på någon lämplig plats. På en gång kom det ju. Alltså det såg ut att vara jättelångt bort från början, men... Ja, det var världens jävla blick precis över huvudet på mig. Ja, var det det? Det har jag inte sett. Det var då jag skrek mot dig. Ja. Ja, men vänta. Jag ska ta bort lite kvistar åt det så du kan gå här. Så. Ja, nej, man ska ju inte fiska med Oscar. Vi får väl sitta i bilen och avvakta. Har du... Vi hann inte undan det här regnet och skovädret. Jag trodde det skulle gå förbi oss. Ja. För det såg ut så på radarn att det gick så. Ja. Jag kanske ska stänga min baklucka. Det regnar väl en fin idag. Oh, jag är blöt! Oj. Va? En blick. Det var en blick, insåg jag det. 4, 5. Nu är den nära. Nu är den jäkligt nära. 5 kilometer. Ja, 5 kilometer. Men det visar ju pappen här också. Där vi är. Röda nedslag. Där är det som small just nu. Ja. Det är det gula, det här är gamla. Okej. Okay. Det börjar klarna upp lite grann. Det märkliga är ju att de hade inte lovat någon regn idag, väderprognoserna. Så de har ju fel varenda dag verkar det som. Så där, nu har jag och Danne kommit till en plats som vi ska stanna på. Vi ska bara backa in här. För Danne ska sova i bilen misstänker jag. Så jag ska backa in och så ska jag bara parkera bilen på en fin plats. Det duger! Ja. Var du ryker, Danne? Ja, det ska roj. Ja du, det var en gång kallt i min kylväska, men det är inte det här än. Nu tar jag. Det där är någon skröna som har börjat gå nu. Nu går vi och fiskar, eller hur? Ja, ja. Jag går och fiskar. Vi går och fiskar och får en tyst minut. En aborn, en mörk jävla aborn. Du, den var stor. Ja. Men det var inte en aborre jag ville ha. Nej. Den var stor. Mm. Jag tror det här är en aborre för den är jävligt tung. Det ser ut som. Nej, den har. Oj, ja. Jävlar i helvete vilken har den. Komma. Fin. Ska jag släppa tillbaka den? Eller ska vi halstra? Den är ju inte egentligen måttet. Jag vet inte vad de har för minimummått här. Jag vet inte. Men den var jävligt fin. Den var helvetes fin. Det vart en abborre och en harre. Och nu ger jag upp. Båda åkte tillbaka. Och nu har Danne gått och bäddat i sin bil. Och jag ska gå upp och bädda in mig i tältet. Jag sa, ska du gå och sova nu? Sov gott då. Detsamma. Sov gott, Asta. Ja, men det är lugnt. Jag håller fast dem ifall de kommer. Sov gott, Nanook. Sov gott. Sov gott, Asta. Ja, du har ingen gardin där bak för dem. Nej. Ja, ja, sov gott. Detsamma. Nu går de och sover och jag ska sova där. 77% och 11 grader ute i natt. Så jag kommer säkert frysa lite i mitt tält i natt. Men det får gå. Så jag säger så gott till er nu och så ses vi imorgon. Då är det dags att spraya på sig lite myggspray. För nu är myggen tokig. Jag vill inte bli äten. Hur är så vi i tältet då? Sådär. Det började regna och så började jag frysa. Så då var det bara hämta en sovsäck till. Men det var ingen fara. Där, nu har jag plockat ihop alla mina grejer. Ska pröva gå och fiska igen. Se om man får någon fisk. Men Danne tror väl inte. Nej, inte idag. Men jag fick ju 3 igår. En öring som släppte när jag skulle dra upp den. Och så fick jag en abborre och en harr här nere där vi är nu. Men vi sparar dem ju inte för att harren var sådär kanske. Ungefär. Och Danne tyckte först att nej, den är lite liten. Men sen erkände han ju att jo, det var en matfisk. Men då hade jag ju redan slängt tillbaka den. Så där, nu är jag tillbaka vid bilen. Här slutar vårt äventyr i naturen. Så jag vill tacka för att du har tittat. Och glöm inte tumma upp det här avsnittet och prenumerera om du inte gör det. Och tryck i ringklockan här nere till höger på alla filmer. Så får du uppdatering om när det kommer nya filmer. Så ses vi snart igen. Ha det bäst. Hej då!